Ja, vad kommer att hända med den här lösningen om man tillsätter vatten till en lösning som har en grön färg och blandning mellan blå och gul. Det är grön. Så här har jag hälften hälften. Och tillsätter jag vatten så ökar jag högersidan och Då kommer den här jämviktsreaktionen att vilja motverka den här ökningen. Så jämvikten förskjuts till vänster och det bildas mer av det här blå ämnet. Så svar. Lösningen blir blåare.